Hej, jag heter Birgitta Sacrédeus och jag är medlem i regionernas kommitté här i EU. Och jag kommer ifrån region Dalarna, det vackra Dalarna. Jag har skrivit en rapport om innovation och forskning. Och det anser jag är otroligt viktigt för Europa om vi ska ha ett spetsigt Europa. Då måste vi hjälpas åt, för vi vet att kunskapen finns i Kina, i USA. Men här behöver vi hjälpas åt att också forma kunskap på hög nivå. Och då kanske det inte alltid räcker med skattemedel, utan vi måste hjälpas åt. Akademin, det civila samhället, och det näringslivet och det offentliga. Vi måste hjälpas åt i såna här triple steelex som man kallar det. Och i Dalarna där jag kommer så har stålindustrin jobbat precis på det sättet att akademin, näringslivet och det offentliga har jobbat tillsammans för att få den här spetskunskapen. Och när militäranläggningen lades ner i Falun så gjorde vi också så att vi flyttade in akademin och vi startade så här innovation hubs. Det här tror jag är otroligt viktigt för oss i regionerna och för den regionala utvecklingen i EU.